Upp och sen pam, ner direkt i magen. Och han fick ett två, samma princip. Upp, pam, pam, ner i magen. Här är min safe zone. Jag vill vara här nere. Jag vill vara nära honom. Jag vill krama honom nära. Hur sjukt det är att låta med det så. Om jag lämnar lite utrymme här. Slag, armbågar, vad du vill. Eller lås, etc. Strypningar, armlås, hela paketet. För er som känner att ni orkar och kan, så kan personen under säga ett, stå. Så det här är så. Upp här, så. Ett slag. Ner direkt igen på backen. Samma sak igen. Han väljer ett, stå, eller ett till tre på backen.